100 år. 100 års jubileum, det är ju få som får uppleva det live. Han fick inte det tyvärr. Han gick bort 1982. Föddes alltså 1916 och gick bort 1982. Det här är ju en klassisk bild kan man säga utav han. Det som är speciellt med Stig Lindberg, jag vet inte vad ni säger. Om du bara ska slänga ur dig några ord så här i, rakt ut i luften. Om hans karaktär eller vad man vet om han. Härligt. Barnslig. Barnslig på ett ganska positivt sätt, eller hur? Lekfull kan man kanske också uttrycka sig. Ja, har ni något mer? Färg. Förlåt? Färg. Färg. Mycket färg. Absolut. Ja, ja men det kanske räcker så. Jag ska inte skrämma upp er från början, men det är så här vi kan göra om ni vill. Ni får hemskt gärna avbryta med mitt i. Ja. Nu kanske man inte ska visa omslaget till en helt annan tidskrift än Antik och Auktion. Men i det här fallet så gör jag det, för det har nämligen ett sammanhang. Det är så att eftersom det är 100-årsjubileum i år så kommer alltså Gustavsbergs museum, som ligger just i Gustavsberg i det gamla torghuset. För målen. Vi kommer då arrangera en utställning från 28 maj fram till 11 september. Och då, ni vet att producera en massa kataloger i museet till olika utställningar. Det är ett arbete som tar väldigt mycket tid och kraft och det kostar mycket. Så då har vi den lyckan här nu att vi kan slå ihop oss med det här magasinet Retro Classic. Och de har då under året som gick alldeles i slutet på 2015 en minut slutet på 2015 så gav de ut del 1 av det här magasinet som är så proppfullt av Stig Lindberg, så att läser ni nog det, då behövs inte jag här i kväll kan jag säga, för det är så fantastiskt. Och då kommer också del 2 alldeles snart i mars. Och det betyder, nu ska vi se, så va? Och långt hår på det. Ja. Där någonstans. Ja, ja då, del 2 kommer alltså i mars. Och tanken är att det här blir vår utställningskatalog. Del 1 som jag har med mig här och sen del 2 kommer alltså bindas ihop till utställningskatalogen för sommaren. Jag sa det att det var lite fräckt att komma hit. Det var helt okej. Ja, jag backar tillbaka till den här bilden för att han har sagt själv, Stig Lindberg, så här. Det enda jag ogillar hos mig själv det är att jag inte har koncentrerat mig. Jag fruktar att min personlighet är splittrad. Det är bra sagt och tyder på en viss självkännedom. För så är det ju verkligen. Hans produktion är i mångt och mycket splittrad. Men så det låter ju lite negativt när man säger splittrad. Men å andra sidan kan man säga att den är mångfacetterad och rikhaltig. Han har alltså arbetat i en rad material och en rad tekniker under en lång följd av år. Och jag ska ta er på en galopp över hans verksamhet här. Ja, det är ju Gustavsbergs år i år får man då lov att säga, 2016. Utställningen med Lindberg ackompanjeras av Gustavsbergs konsthall. Som ju är en konsthall som visar samtida konsthantverk och design. Och de ligger precis mitt emot Porslinsmuseet i en byggnad som kallas Gula byggningen. Och som var den administrativa, en gång var det en fabriksbyggnad där det pågick keramisk verksamhet. Men det var också under perioden en administrativ byggnad för fabriken. Och idag är det konsthall. Och de har då valt att under samma utställningsperiod som vi har så har de en utställning som heter Karneval. Och då är det nutida konsthantverkare och designers som förhåller sig till just Stig Lindberg. Så en vårutflykt eller sommarutflykt till Stockholmsområdet är inte fel.
Ja, det är också så att i år så är det, inte ett jubileum, men Lisa Larsson, en av Gustavsbergs kvinnliga profiler, ställs just nu på Röhsska museet i Göteborg. Och där har ni en fantastisk bild från 1977 när hon och Stig Lindberg står inför ett Janus ansikte där på varsin sida. Sen har ni också en framstående, lite bortglömd tycker jag, keramiker och glaskonstnär i Margareta Hendricks. Hon är kanske ännu mindre bekant om man inte är alldeles jättenördigt in i designvärlden, som vissa av oss ju är. Men hon kommer då att visa en retrospektiv utställning i Östergötlands museum i Linköping från 20 mars och framåt. Och då kommer också en bok om hennes liv och verksamhet. Så där har ni ett antal Gustavsbergs profiler som har liksom fostrats in i Gustavsbergs andan och utbildat sig på fabriken och också bidragit med sin konstnärlighet till fabrikens produktion. I mitten har ni då, det ser ni inte så bra där ni sitter, men här står det en gestalt. Det är Tyra Lundgren och hon står alldeles invid en keramisk relief som visar just Märta Mås Fjetterström, som var god vän med Tyra Lundgren, och Märta sökte upp henne i Paris på 40-talet och då, eller strax innan hon gick bort, och då hann de inleda ett samarbete, och Tyra Lundgren var ju ute i Europa i det tidiga 20-30-talet, men sen kom hon tillbaka till Sverige när kriget bröt ut, och var hon redan här. Och då blev hon kvar, fast i Sverige. Hon fick lämna sin ateljé i Paris med alla sina saker och fick aldrig tillbaka det igen. Det mesta av det i alla fall. Och då så sa Hjalmar Olsson, som var vd på Gustavsberg, som jag hade förstått vilket konstnärskap hon var, att hörru du Tyra, ska du gå här och dra? Kom till Gustavsberg istället så får du lite lera och mina bästa hantverkare, så mot att du gör produktioner i Gustavsbergs namn. Så det gjorde hon. Hon kom alltså dit 1939. 2 år efter Stig Lindberg. Det har en viss betydelse att de är där samtidigt. Ja, några korta ord om mig kanske då. Jag är i grunden intendent på Nationalmuseum sedan 15 år tillbaka. Intendent och konstpedagog. Där ser ni hur man flyger upp för trapporna här i det gamla huset på Blasieholmen som nu renoveras och öppnar igen till sommaren 2018 eller så. Och här har jag då en konstnärskompis. Jag är ansvarig för pedagogiken, och här är då ateljén där vi har haft en väldigt rik pedagogisk verksamhet. Men nu är utlånet till Gustavsbergs porslinsmuseum i samband med att vi nu får en planerad flytt via Värmdö kommun. Så önskar man att porslinsmuseet ska flyttas in i ett kulturhus gemensamt med en massa andra kulturverksamheter. Och eftersom samlingen i porslinsmuseet tillhör Nationalmuseum, ungefär 50 000 föremål, så fanns det ett önskemål om att jag skulle vara med i den processen. Så därför representerar jag Porslinsmuseet här ikväll. Men jag har också varit, ja det hör ni på den här dialekten. Jag har också en lång relation till Gotlands konstmuseum och Gotlands museum, där jag har varit projektledare och framförallt gått igenom deras samlingar av Tyra Lundgren och gjort en permanent utställning på övervåningen i den här gula byggnaden till vänster, högst upp. Ja, då har ni, just det, jag är doktorand i Uppsala och skriver alltså en doktorsavhandling om Tyra Lundgren. Och har gjort det ett tag nu, så det är dags att få den klar. Ja. Här, 2011 så gjorde vi en utställningsturné med Tyra Lundgren, och då kom också den här boken, en biografi från 2011 alltså. Till höger ser ni omslaget på avhandlingen som ska komma. Omslaget är klart och publicerat av Carlsons förlag. Nu ska bara texten skrivas också. Att jag pratar om Tyra Lundgren har faktiskt med Stig Lindberg att göra, för att de är två väldigt
speciella starka konstnärer och personligheter i Gustavsberg vid den här tiden. De präglar hela 40-talet och också i viss mån 50-talet. Ture Lundgren kom alltså dit 1939-40 och blev kvar i 10 år. Under de åren så etablerade sig Stig Lindberg. Han blev alltså en profil, han skapade sin konstnärsidentitet med hjälp av fabriken och tvärtom. Hon reste iväg redan på 20-talet till Paris, bodde sedan i Rom, i Helsingfors, i Sverige. Hon var redan en väl omskriven keramiker med stora nätverk. Jag kom precis från Italien, Venedig, på en stor glaskonferens om Paolo Venini, som ju har ett av de finaste glasbruken på Murano. Där förstår jag nu efter den här konferensen jag hade möjlighet att delta i att Ture Lundgren är alldeles för lite känd i Sverige. Hon är så mycket efterfrågad just i Italien och så vidare. Och så hon var redan känd, etablerad när Stig Lindberg också arbetade på fabriken. Ja. Stig Lindberg i Malmö, finns det någon kontakt? Ja, men det gör det. Han har ju gjort väldigt mycket som vi sa. Han har framförallt under 60-70-talen gjort en rad offentliga konstverk. Tyvärr är det ju så, det vet, ja, att offentlig konst åker liksom upp på väggarna ner i magasinen och hamnar hem hos folk. Det plockas ner och det, man hittar det väldigt sällan. Den råkar väldigt illa ut, den offentliga konsten i vårt land. Och det här är ett verk som det har hänt så med. Det här är Resan från 1964 i förgyllt järn. Hotell Sankt Jörgen satt den här i en gång i tiden. Och den var ju då beställd av Reso, folkrörelsen Reso. Och det var då han utformade den för dem. Han säger så här om Skåne. Det vore ganska tokigt att fara långt ner i Europa när man kan träffa på det exotiska redan i sitt eget land. Skåne är helt enkelt utlandet för oss. Och det här var ganska tidigt under 1900-talet då Stig Lindberg och hans familj skaffade en gård i Domsten som ju ligger norr om Helsingborg. Så den här ska vi se här. Jag har fått sån tantsyn och glömt glasögonen hemma. Nu är ingen vidare. Ska vi se. Precis, 1964 är den gjord. Men den är alltså försvunnen, eller den är nedtagen. Och man vet inte riktigt var den har tagit vägen. Och det har dykt upp någon del hos privatsamlare nu i senare tid. Ska vi se. Där kan ni se förgyllt järn. Och det här är ju 60-talet i ett nötskal på något sätt. Rötterna från 50-talet är kvar där, men det är lite konkretistiska, lite abstrakta konsten. Bildkonsten ligger ju väldigt nära egentligen det keramiska under 60-talet. Så den är otroligt vacker. Och ni ser hur man jobbar med strukturerna på plåten. Och det är ganska stort verk. Nu är det lite olyckligt att den här är tagen hos en privatsamlare som jag inte kan säga var, men det spelar ingen roll. Men han har alltså påpassligt ställt sin cykel ner under. Och det var ju rätt bra, för då kan ni se hur stort just det här delen av verket är. Stig Lindberg kom från Umeå. Och naturligtvis så ville han ge avtryck i sin egen hemstad. Och det innebar att han har gjort ett par, tre olika offentliga verk just för Umeå också. Det här är kopparplåt som är oxiderat. Vacker grön färg. Ni vet hur koppartak blir på kyrkor och annat. Väldigt vackert när det blir så här grönt. Så Umeå var förstås en viktig plats. Där träffade han också redan sin fru. Umeå som sagt var en viktig stad för Stig Lindberg. Den här är från 1979, så det är ett sent verk i hans karriär.
Och den står på Renmarkstorget. Ron Fontaine egentligen. Och han har också gjort fler fontäner just för Umeå. Sen kan man väl säga att de har också lite grann försvinner. Man vet inte riktigt heller var det har tagit vägen, en del av det som han har haft där. Här är hans fru Gunnel och äldste dottern Vibeke. Och sen har ni Stig själv här. Ni ser kanske svagt att han sitter vid ett piano. Det var nämligen så att han spelade väldigt mycket piano som barn. Musik har alltid varit väldigt närvarande i hans liv. Och han föddes i en familj med 5 syskon och hans pappa var underofficer, hans mamma var lärare, småskollärare som det är på den tiden. Och Stig Lindberg själv skadade tummen, han såg ved och skar av sig faktiskt en bit av tummen. Och det blev sjukhusvistelse och man hittade den här tummetotten i papperskorgen och den fick då sys på. Och Stig Lindberg vädjade till läkarna att sy på den snabbt och ordentligt, jag spelar piano nämligen. Men det blev sig så där, så att han hade alltid en liten skavank på ena handen. Men blev då alltså mer åt konsten istället för musiken, det praktiska. Jag tror han kunde spela rätt bra med den här tummen ändå. Men i alla fall så innebar det att han istället vände sig mot Tekniska skolan, som ju var den tidens konstfack, låg på Mäster Samuelsgatan i Stockholm. Tanken var att han skulle utbilda sig till teckningslärare. Det var ju den klassiska vägen. Det var åtminstone det man lurde i föräldrarna. Om man ville bli konstnär, som var ju ett svajigt yrke även då. Så han började där, men han började på aftonskolan. Så han gick egentligen aldrig på konstfack eller tekniskt på riktigt. Det finns ju en idé om vad som är på riktigt och hur man är en riktig konstnär och vad man inte är och så. Men det tog han igen senare, för att han började umgås med keramiker och lyckades då få kontakt med en person som han följde väldigt nära. Och han hade en ateljé, en keramisk verkstad, ute i en förort i Abrahamsberg. Och där var han nästan jämt, Stig Lindberg, och höll på med sitt stengods. Stengodset, jaha, vad är då det? Ja, det är ju leror som man bränner i en väldigt hög temperatur. Och då pratar vi kanske 1300-1400 grader. Lergods, ja, man skröjbränner först, det vill säga att man bränner i lite låg temperatur så föremålet sintrar ihop lite grann. Men sen för att komma åt då egenskaperna så att man får ett god som inte släpper igenom vatten och som också har egenskaper när det gäller glasyr, som inte lergodset har, då behöver man bränna massa upp mot en 1300-1400. Där porslinet också bränns, 1400 grader ungefär. Lergods är ju mellan 900 och 1200 ungefär, 1100 grader någonstans. Och sen kan man dra på det här, det är ungefär som musiker det också. Man kan, när man spelar gitarr så kan man dra lite i ett ackord, ni vet, så glider det så. Det är utmaningen med att hålla på med keramik, att man kan experimentera med lerarna och dess egenskaper, med glasyrer och så vidare. Och var tar man då lerarna ifrån när det gäller Gustavsberg? Ja, faktiskt från Cornwall. Någon kanske har varit vid Stoke-on-Trent. Någon kanske har hört talas om Wedgwood. Där fanns de bästa lerarna och de skeppades ju då till Gustavsberg, som också hade ett eget rederi faktiskt. Det måste man ju nästan ha när man forslar så mycket porslin och sådär. Så att det här med lerar och egenskaper på lerar, att verkligen utmana sig själv, att göra det svårare och verkligen kämpa med tekniken och materialet, det var något som utmanade Stig Lindberg. Så stengodset, det var det han fastnade för redan från början. Ja, bilden är från 1962 skulle jag säga. Och han skriver så här om sin hustru, som var tandsköterska, eller var åtminstone utbildad till det. Och hon var också vävare, så hon höll på med textil. Men hon råkade också ut för polio ganska tidigt. Och då pratar vi ungefär 1940. Och det innebar att
familjen hade alltid att ta hänsyn till Gunnels sjukdom så att säga. Och det var något som Stig Lindberg gjorde väldigt mycket. Han bar henne till och från olika saker, han körde henne i bil. Han åkte hem på lunchrastarna och såg till att hon på olika sätt fick hjälp med det hon behövde. Så att det ser ut som att det här paret, den här familjen, att de har en väldig närhet till varann. Och är beroende av varann på olika sätt. Men naturligtvis så var inte Stig Lindberg alltid den mest närvarande pappan. Men han var ju också, han var ett med fabriken. Men han tog hand om sin Gunnel. Och då skriver han så här i en bok om henne. Min fru var bara 11 år när jag såg henne första gången. Jag blev så förtjust i henne och tittade så efter henne att jag cyklade in i en björk. Den trafikolyckan har jag aldrig ångrat. Själv körde han bil. Han hade en liten sån här Volvo, vad heter de, ni vet, som helgonet hade. Sån här liten P1800. En sån hade han. Och den körde han visst vilt omkring med. Och de konstnärer som lever kvar, de Gustavsbergare som de kallades för, som nu kan berätta om det, de var livrädda alltså för att åka med han. Men han tyckte att han hade en europeisk körstil, så att han kastade sig mellan filbyten och annat. Sen bytte han till en annan Citroën, tror jag det var. Fransk bil. Så han var ett kvicksilver i sin personlighet. Han var väldigt yvig, engagerad, alltid aktiv. Om det fanns en sån hysteri som vi har idag med att sätta diagnoser på allt och alla, så kanske han hade haft någon sorts diagnos. Och det ska vi väl vara oerhört tacksamma för att annars hade vi ju inte haft alla de här grejerna som vi nu ser idag. Så att det kan också vändas till sin fördel att man har en personlighet som vill ha fart och aktivitet runt sig. Utställningen som vi gör i Porslinsmuseet, den gör vi tillsammans med en av Stig Lindbergs barn. Lars Duvenholm Lindberg som bor i Danmark annars. Och de hade också då dottern Vibeke som vi såg på bild, men också en dotter Marita. Så tre barn fanns det i familjen. Ja, här har ni två gestalter som är avgörande för porslinsfabrikens framgångar under tidiga 1900-talet. Till vänster har ni Wilhelm Kåge, till höger Stig och framför dem en rad föremål där de diskuterar. De står till och med och tittar på ett föremål och granskar det noggrant. Wilhelm Kåge kom till Gustavsberg 1917 och det var ju i de här strävandena med Svenska slöjdföreningen när man var angelägen om att funkisen, att det skulle vara god svensk form, bra kvalitet till ett förhållandevis billigt pris. Man hade hämt idéer från Österrike, från Tyskland, från England i viss mån. Och nu ville man då, Svenska slöjdföreningen med Gregor Pålsson som ordförande, också konsthistoriker i Uppsala och intendent på Nationalmuseum var hans meritlista. Man ville alltså då få in konstnären i industrin. Därför tillsatt man Elsa Gullberg, textilkonstnär som hade egen firma och hade rötterna i Hemslöjdsrörelsen. Hon fick uppdraget som chef för förmedlingsbyrån att rekrytera olika konstnärer till fabriker, porslinsfabriker, glasbruk och så vidare. Och i det tidiga 1900-talet så exploderade det här konstnären in i industrin. Och för Gustavsbergs del så innebar det att Wilhelm Kåge kom dit 1917. Han var inte alls keramiker. Han visste nästan ingenting om keramik. Vad var han? Ja, han var reklamtecknare. Reklamtecknare Wilhelm Kåge, Storgatan 44 i Stockholm. Men det han var fene på, det var att förstå sig på dekorer, form. Han var ju väldigt präglad på just form och grafisk form och så vidare. Och han förstod vad fabriken behövde, så att han var väldigt betydelsefull i den här tiden. Och då kan man väl säga att med Stig Lindberg då, 1937, då har alltså Kåge varit där i 20 år och etablerat sig som konstnärlig ledare och har en linje. 1937 så ger sig helt enkelt Stig Lindberg iväg till porslinsfabriken i Gustavsberg på vinst och förlust.
Han har blivit inspirerad av Helmer Roslund, konstnären, som var dekoratör på Gustav Svärds porslinsfabrik under en period och som nu talar varmt om det. Och han trodde nog att Stig Lindberg skulle passa in i det här. Stig Lindberg var kompis med hans son. Så Stig Lindberg ger sig iväg dit i maj 1937. Och får du syn på Hjalmar Olsson, VD. Och så säger han så här. Hjalmar Olsson beskriver det här första mötet som en yngling smal över axlarna som en kvartersbutelj. Stig Lindberg står där på gårdsplanen då, utanför byggnaden, så säger han: jag funderar på att börja jobba här i fabriken. Jaha, du, säger Hjalmar Olsson, det är ju dåliga tider nu och vi anställer just inte. Nej, men jag studerar ju på Teknis och egentligen så vill jag resa utomlands, men jag har inte råd just nu. Om ni anställer mig så ska jag se till att det blir bra arbete här i fabriken. Och det här är en av de här anekdoterna som man hör om Lindberg. Myten Stig Lindberg. Det här har en sann bäring. Det här kan man utgå från att det här var faktiskt så. Det har skrivits på olika sätt och det finns källor som bekräftar att det faktiskt gick till så. På så vis blev Stig Lindberg invigd i porslinsfabriken. Det gick ju ganska bra. De blev ett radarpar långt fram till 1949 när KG slutade. Och då är de faktiskt osams. Då har Stig Lindbergs självförtroende kanske gått lite överstyr. Så det blir inte riktigt bra där på slutet. Ja, när han har varit där en tid så vill han få sin lön förhöjd. Och då, det vill ju de andra också som jobbade i fabriken. Så att då var han smart, Stig Lindberg. Så då sa han till en av de anställda där att ja, men gå in och slå näven i bordet och säga att ja, familj, jag behöver få lönen höjd här. Det går alltid hem. Så det gjorde han. Men den påföljden att den här personen då fick avsked på grått papper direkt på stället. Själv var han lite smartare. För han höll på med sina skor och visade upp sina trasiga skosulor och hål under skorna. Och ojade sig lite. Och på det viset så kunde ju inte Hjalmar Olsson eller då KG, de var ju tvungna liksom att ge han lite bättre ställt. De hade alltså blivit beroende av han, så han kunde diktera villkoren lite grann. Han fick också ett antal bildningsresor ner till Frankrike, till Italien. Det var ju viktigt att se sig omkring. Hämta historisk inspiration, alltså se på hur keramiken såg ut i olika länder. Fajansen i Italien, majolikan, det franska konsthantverket som vid den här tiden, 30-talet, 40-talet, står på sin höjdpunkt med stil som art déco och så vidare. Allt det här ville han suga i sig. Och det gjorde han. Och han kom tillbaka väldigt inspirerad och så vidare. Ni ser också vad de har på sig där. Det är lite intressant. Hur skapar man ett varumärke kring sin person? Det var de nog ganska både väldigt bra på. Det fanns en speciell hovfotograf ute i Gustavsberg. Han hette, Hilding Olsson hette han. Och man kan säga att de var väldigt måna om att arrangera de här fotografierna. De var en del av fabrikens marknadsföring och det här var en viktig sak för att 1937, samma år Lindberg kom dit, då hade också KF, Kooperativa förbundet, tagit över fabriken. Man var en av Gustavsbergs viktigaste beställare och det gick knackigt för fabriken. Så vad var mer lämpligt än att man faktiskt köpte fabriken och fick en egen kontroll? Så det kan man ju säga då att det var viktigt med den här marknadsföringen. Och då hade man också direkta försäljningskanaler ju ut på Domusvaruhusen och de här olika plattformarna som KF hade hand om. Beställare som Fonus och så vidare. Man kunde få stora beställningar och en ekonomi då i fabriken. Men ni ser de här ingenjörsrockarna, laboratorierockarna. De var väldigt viktiga för den här bilden. De är ju praktiska förstås, de håller på med färg och form och lerar. Men de var också en sorts marknadsföring. Och under den här rocken så hade de vita skjortar. Stig Lindberg hade oftast en fluga. Och han hade dubbla slag på skjortärmarna och manschettknappar. Det är keramiker det.
Och att då stå och se avslappnad ut så här är ju också viktigt såklart. Här är ett par alster utav Stig Lindberg alldeles alldeles tidigt när han kom till fabriken. 1937 ungefär är det här alltså. 38 kanske. Man kan säga att här finns det ett intresse för fransk skulptur skulle jag nog säga. Bordell till exempel som är en av inspiratörerna till kubisterna bland annat. Det finns en volym i de här skulpturerna, en frodighet som återkommer faktiskt lite senare under 40-50-talen hos Lindberg. Och det här ställdes ut 1941 på debututställningen Stig Lindberg hade tillsammans med Kalle Blomqvist som också var på Gustavsberg och med Bernt Friberg som var drejaren nummer ett på fabriken. Han fick inte så vidare bra recensioner på den här första utställningen, men det här var ändå det som visades upp. Ganska tidigt, bland det första han gjorde, så var det här mönstret, Naima. Det sägs att, det här, att han ritade det här mönstret redan första dagen han blev anställd på fabriken. Men återigen, Stig Lindberg är så omgiven av skrönar på olika sätt, så man vet faktiskt inte vad som är sant och vad som är falskt. Och det gör kanske detsamma. Tallriken finns här. Ni ser, den är ett typiskt 1920-tals klassicistisk dekor. Ska man kunna säga. Det gjordes liknande saker på Arabia och på Rörstrand. Det här var så att säga inne i porslinsvärlden just då. Sen att funktionalisterna tyckte att blommor och dekor på tallrikar, det var ju absolut ingenting man skulle syssla med. Dekor i sin... är egentligen kriminellt, sa man faktiskt. Det finns i skrifter från journalistiska manifest att dekor är kriminellt. Till sin nöd kan man ha en färgad rand runt brättet på tallriken, men då har det gått väldigt långt. Så ni förstår ju att det här är ju redan lite för mycket för funkisen. Här är också tidiga föremål. Här kan man verkligen se inspiration från just Kalle Blomqvist som hade finnes i fabriken tidigare. Men det är ju ett sorts berättande, en berättande dekor det här. Det finns ett intresse för att skildra någonting, arbetslivet eller på olika sätt vardagslivet hos människor. Och det är också, som skulpturerna, ganska frodigt målet, eller hur? Vi skulle lätt kunna översätta de här till de här stengårdsskulpturerna vi såg nyss. Debututställning 41, men 1942... Då skapar fabriken något som kallas G-studio. Nu har ju då KF köpt upp fabriken och det har etablerat sedan länge. Man börjar få god ekonomi för under 30- och 40-talen så börjar man ju bygga lite mer. Lubbe Nordströms Lort Sverige börjar man så att säga bygga bort. Utedassen i Stockholms innerstad blir så småningom, flyttar småningom in. Man behöver sanitetsporslin. Man förbättrar på olika sätt. Sanitet, hälsa, arbetsmiljö och så vidare. Och där är fabriken en viktig nyckel för framgången. Man startar alltså en sanitetsfabrik och producerar badkar, handfat, toalettstolar och annat. Och kan börja bygga upp sin ekonomi på det sättet. Det gör att ekonomin är rätt stabil under 30-40-talen. Och därför kan man satsa på just G-studion. Tanken med det var att där skulle man kunna sitta med konstnär och fundera ut med konstnärlig höjd föremål och produkter som fabriken kunde tjäna ännu mer pengar på. Och det här skulle då vara en konstnärlig linje. Man hade ju de här massproducerade tallrikarna som en linje. Man hade serieproduktion i en annan linje. Man kanske hade 300-400 föremål, en begränsad upplaga av lite mer konsthantverksbetonat porslin och keramik. Men så hade man då den här exklusiva studion. Och där var det framförallt Wilhelm Kåge, Stig Lindberg, Bernt Friberg som hade makt i den då. Och Hjalmar Olsson skriver så här, som ni vet, vd då. Vi betraktade hela tiden konstnärerna som människor som inte skulle ha några andra gränser än de som de drog upp åt sig själva. Vi skulle vara ett estetiskt laboratorium. Därav labbrockarna. Samtidigt kan man säga
om vi vänder blad här då. 1942 så gör porslinsfabriken en utställning i sin utställningslokal på Birger Jarlsgatan 2 inne i Stockholms stad. Fajanser målade i vår och vernissagekortet, kolla vad lyxigt, det är målet på kakelplattor direkt på så här. Och skickades ut eller gavs bort. Och här ser ni ju då svartvit bild. Jag tycker det är fint ibland för att den framstår som en grafisk. Man ser verkligen det grafiska i den. Men ni ser här, utställningar. Idag gör vi ju så spektakulära utställningar. Det här är en liten, liten utställning. Men fick så stor betydelse. Det blev fullständig succé, den här utställningen. Alla var lyriska. Och vad var det då man visade? Jo, jag ska strax tala om det. Det fanns en konstnär som skrev i sin dagbok. Klockan 3, vernissage. Fajanser målade i vår av K.G. Lindberg. Ganska svagt. Vem var det? Jo, det var Tyra Lundgren. Hon blev inte imponerad utan den här utställningen. Det fanns fler som inte var det. Men den stora massan av kritiker har hyllat den här utställningen i tidningen Form och annat. Det här var bland annat det som ställdes ut. Fantastiskt målade dekorer. Handmålade. Bladformar, ett frodigt växtliv. Bladformar som blir stiliserade. Varför var man så intresserad av blommotiv plötsligt? 1940, 42, 45. Ja, det var krigt i världen i Europa. Det var elände, det var jobbigt, det var smutsigt, det var sorg, det var ju förfärligt. Även om Sverige klarade sig förhållandevis bra. Så vad behövde vi människor? Jo, vi behövde någonting glatt. Någonting som är ursprungligt, oförstörbart. Naturen, blommor. Blommig textil, blommig keramik. Så det här träffade precis rätt in i ett behov som då eskalerade under 40-talet. Och det kan man väl säga att det här är Stig Lindbergs, en av hans allra starkaste förmågor. Han sätter fingret upp så här och känner hur vindarna blåser. Sen sätter han upp det lite högre och tar självrådet. Otroligt trendmedveten. Men också en trendsättare. Han är mitt i. Han är som en seglare, ni vet. Som måste hålla i seglet och styr det. Men samtidigt följa vinden. Så det var ju en ren lycka för både KG och hela fabriken att han kom dit. De här lökgömmarna, jag tycker de är så fantastiskt vackra i sin form. De har väl dykt upp lite igen på senare, i senare tid. Men vissa prylar i konsthantverket, det använder vi ju inte längre. Askfaten är väl på väg ut, eller in igen kanske. Usch, jag tycker folk röker mer och mer nu. Ja, och så ser ni här då på undersidan. Hur kan man avläsa att det är Stig Lindberg som har gjort de här? Jo, studiohanden. Men han är studiohanden. En hand med ett G, G-studio. Och sen då nummer och så för modell och annat. Men det här betyder blått Stig Lindberg. KG rött. Nej, KG nu tappar jag hans färg. Och ibland rött när det är någon annan än de två. Så på det sättet kan man skilja dem. Och här ser ni. Ska vi slänga upp nu en rad bildkonstnärer bredvid tavlar, alltså bredvid den här. Så ska man kunna se att måleriet under tidiga 40-talet ser ut nästan faktiskt på det här sättet. Det skulle lika gärna nästan kunna vara en målning utav Grünewald kanske. Vilken av dem som helst. Men det var också mönster, prickar. Vem äger rätten till en prick? Vem äger rätten till en rand? Det här är spännande. Nu var det ju så att de här formarna, alltså keramisk produktion är ganska omständligt. Att komma fram till en slutgiltig form och färdig produkt, då har det gått genom många olika stadier av den blöta leran, formgjutningen i gipsformar med lervälling, precis rätt tjocklek ska det vara innan man häller av leran igen så man får de här. Och sen ska de då skröjbrännas, sen ska de dekoreras med färg. Man målar angob eller man målar med
andra färger. Sen ska de brännas igen, sen ska de ut och glaseras och ibland ska de gå igenom den här processen i fler omgångar innan de slutgiltigt är då färdiga. Och ni ska inte tro att det var Stig Lindberg som stod och gjorde alla de här sakerna. Inte KG heller, de var ju konstnärliga ledare. De hittade på grejerna. Sen satt de det i händerna på blommerskor, på formgjutare, på alla de här specialisterna i fabriken som var duktiga var och en på sitt moment. Då kan vi se, de här bladformarna som sagt, naturen och bladen är ju lite inne. Jag slänger in, ni hör, jag kidnappar den här föreläsningen och skjuter in Tyra Lundgren så fort jag kan. Men jag gör det för att det finns en sån samstämmighet i det. Det här är Tyra Lundgrens glas för Paolo Venini på Murano. Men ni ser här, ett tidigt 40-tal, på 30-talet redan, arbetar hon som keramiker för Sèvres utanför Paris. Då börjar hon göra de här bladformarna. Och när hon sen kommer till Gustavsberg, då har hon redan gjort bladformar, fåglar, fiskar. På det här sättet, det är olika material och tekniker. Naturligtvis har ju Lindberg och KG sett det här. Och det här blir deras bidrag. Fajans, jag var i fajans. Det är ju ett lågbränt lergods alltså då. Som är glaserat med blyglasyr eller tennglasyr. Där man målar surcry. Man målar alltså direkt i glasyren. Och sen bränner man det. Och får då det här livfulla spelet med färg och mönster. Och det här var de ju superskickliga på. Och ibland satt han ihop dem också. Och gjorde en kombinerad ljusstake och vas. Så ni ser här, det är själva ljusstaken. Och det här är då vasen. Och de här är ju fortfarande väldigt populära på auktioner. Det kunde också vara porträtt. Lite som modernistiskt måleri fast på keramik helt enkelt. Ja. Här har ni ett exempel på de här arrangerade foton av Hilding Olsson. Ni ser att det här är liksom, ja, det är arrangerat. Han är verkligen en modell, Stig Lindberg, för fabrikens verksamhet. I själva verket så var det så här det gick till. Någon annan i fabriken så satt och målade de här fajansföremålen. Ni ser formen här, färgerna, glasyrerna och hur hon hann måla här. De fick aldrig sitt namn på de här sakerna. Ville kanske inte alltid ha det heller. För de var fabriksarbetare och assistenter. Och många var faktiskt väldigt nöjda med det. De hade inte en konstnärlig ambition på det sättet. De var hantverkare som var skickliga kanske på ett par moment. Man blir ju så glad när det dyker upp saker på auktioner. Vi lyckades precis i våras, jag och en kollega, norpa den här på auktion. Det här är Stig Lindbergs föremålsvagn från fabriken. Som man då drar runt föremålen i. För de ska ju forslas mellan ateljéerna då, ut till ugnarna och så vidare. Så de ska ju skyddas. Så att den här har då Stig L står det på plåten på den här lådan. Ja. På tal om den här samhörigheten då mellan Tyra Lundgren och Stig Lindberg. Har han Stig Lindberg till höger. Solfågel och månfisk. Från 1970-talet. Kan man säga att Tyra Lundgren redan på 40-talet jobbar med fiskar för Gustavsberg. Något som sen Sven Weisfeldt tar efter. Men kanske inte med samma svung faktiskt tycker jag. Men Stig Lindberg är mycket inne på djur, fåglar och fiskar. Och det där är brons då. Men ett samarbete som blir betydelsefullt för Stig Lindberg, det är med Astrid Sampe. Och här har ni henne. En riktig färgstark personlighet som beskrivs som inte alldeles lätt att ha att göra med, samarbete med. Men hon har betytt oerhört mycket för just textilen i Sverige. Hon var chef på NK:s textilkammare och 1947 anlitade hon Stig Lindberg första gången. Och på Nationalmuseum
i våra arkiv så har vi hela Astrid Sandfors arkiv. Och de här pärmarna. Stig Lindberg. Och Tyra Lundgren. Det är fantastiskt. Det här är Tyra Lundgrens exempel på textil för Astrid Sandfors exakt samtidigt. Det här är Stig Lindberg själv. 1954 så har de ett projekt som kallas Signerad textil. Med ett litet antal konstnärer som då gör mönster för textilkammaren. Och Stig Lindberg, han gör inte bara mönster utan han producerar också smycken till Astrid Sandfors. Hyacint smycken i stengods och också solrosar som hon trär upp då på ett halsband. Och hon låter också sy upp en klänning av hans mönster. Som hon då åker ut till USA och marknadsför svensk Scandinavian design med på 50-talet. Så att den här relationen, den var viktig. Och nu tänkte jag bara flippa förbi ett antal av de här textilierna. Lustgården. Och några av de här är tapetprovar, för idag har man ju gjort om mycket av den här textilen som producerades på Ljungbergs textil efter en kollade ner. Och nu har väl de nästan lagt ner också, ser det ut som. Men nu har man också producerat tapeter, så att själva bilderna här är från tapet, det ser ni att de har inte strukturen som textil. Det är som fajansarna, fast ändå på ett annat material. Ja, nu har vi hamnat i köket. Och då passar det väl bra att ta en fikapaus. Då var man ju väldigt intresserad av de här förbättringarna som vi pratade om. Att skapa badrum och toaletter inomhus och så vidare. Köken var också utsatta för den här typen av förbättringar. Och det man gjorde var i Hemmens forskningsinstitut så anställde man så att säga kontrollanter eller registrerare som då satt och antecknade hur husmodern, för det var faktiskt fortfarande kvinnan ju på 40-talet, hur husmodern rörde sig mellan i sitt kök alltså. Här kan ni se ett logistiskt schema över en sån här rörelse. Spisen är ju central naturligtvis. Specerifack, vatten och slask har tjocka linjer. Använder man mycket. Därför börjar de vara ganska nära varandra, eller hur? Uppläggningsplats 1 och 2, skafferi och rensplats. Ja, ni ser här. Jäsningsplatsen är inte jättebetydelsefull, den kan vara lite avsides. Vad gjorde man det här för? Jo, för att skapa förbättringar och också skapa ett standardiseringssystem. Det här avgjorde nämligen måtten i skåpen. Den här 60 cm som har varit en klassiker länge, inte nu längre. Det var ingen slump, utan här har man mätt ut väldigt noggrant hur brett och hur långt och hur högt och så saker ska vara. Sitthöjden vid stolen och bordet och allt det här. Här har ni typiskt 50-talskök, sent 40, bara 50-tal. Jag är så glad för att precis tagit över min farfars hus på ön Gotland. Och det ser ut faktiskt ännu så här nästan. Det är inte det, men det skulle kunna vara det. Och det man alltså gjorde var också, det här var ju viktigt för porslinsindustrin, för att det här avgjorde ju också måtten på produkterna man gjorde såklart. Tallriken var kanske 25 cm så att den skulle gå in också på, inte bara nederst i hyllan då, utan alla hyllorna i skåpet. Så det här var ganska viktigt att ha med sig som idé så att säga för de här produkterna som porslinsfabriken då skulle sälja. Det var likadant med möblemanget. Det första IKEA, det var inte alls IKEA, det var NK. Alltså NK var de som egentligen var först med den byggbara möbeln, där konsumenten själv satt ihop möbeln på plats. Triva-systemet som det hette. Porslinet skulle ju verka i en miljö.
Det var ju inte en isolerad sak, utan de massproducerade tallrikarna och servicerna skulle ju liksom vara i ett hem där det fanns fler saker förstås. Och på 50-talet så gör ju tvn succé. Då slår tvn igenom i vardagsrummen. Då får vi en helt ny möblering. Plötsligt börjar vi möblera efter tvn. Som gamla tidernas lägereld ungefär. TV-soffen, TV-kanne, TV-bordet, allt heter något med TV. Stig Lindberg gör såklart en TV. Och vad gör han den för? Jo, företaget Luma, som ju är en del av KF-koncernen. Han gjorde också en radio. TVn är från 1959. Och samma år gör han också en radio. Men han gör också tv-bord. Och här ser ni några exempel på de här fantastiskt dekorerade borden. De är gjort för NK, har ni deras varumärke. NKs möbelfabrik, de hade ju egen möbelfabrik och textilkammare och så har vi hört. Och så vidare. Men underredarna gjordes oftast utan någon annan formgivare som var i NK. Men skivarna har då Stig Lindberg gjort. Vad var det för material på skivorna? Ja, det är det kan vara olika. Framförallt är det stengods, alltså keramik. Men det kan också vara emalj. Något enstaka i emalj. I Gustavsbergs porslinsmuseum ser det ut så här just nu i den delen där 40- och 50-talet samsas. Och där förstås Stig Lindberg ställs ut. Då har vi valt att göra som en liten 50-talsmiljö för att skapa en känsla i rummet. Och i montrarna in till så har ni då välkända Stig Lindberg-föremål. Nu är vi i Skåne, fast på andra sidan. Vi är inte i Helsingborg. Men Helsingborg 1955, där var ju en sån här avgörande utställning. Hemutställningen i Helsingborg, H55. 1955. Då producerade porslinsfabriken i Gustavsberg en rad föremål. Ni ser här. Grafiskt enkelt alla 50-talet. Typiskt tidsenligt det här. Riktigt trendigt. Och det här är liksom Stig Lindberg. Svart och vitt. Och H. Se hur fiffigt han använder bokstaven H som ett dekorativt element. Vi vet att det är H55. Annars kunde det vara nästan vad som helst. Vad är det man då lanserar på H55 från porslinsfabrikens sida? Jo, det är en alldeles ny grej. Det är Terma, som den här servisen heter. Terma, som var en ingenjörsvetenskap egentligen. Porslinsfabriken hade ingenjörer knutna till sig. Kemister faktiskt, som höll på att laborera fram allt ifrån glasyrer till beståndsdelar till den här sanitetsfabriken och så. Verkligen kemister. Stig Lindberg lyckades med hjälp av dem framställa ett material och tillsammans med spisföretaget AGA lyckades framställa ett material som kallades för Novarlit. Novarlit. Tanken med det var, ni såg hur den här stackars hemmafrun springer kring mellan spisen och diskbänken och diske och duka av och servera fram och diske och diske och diske. Då var det så vänligt av Stig Lindberg, som jag tror aldrig har disken koppig i sitt liv, att han tänkte att det här var väl onödigt. Vi ska väl rationalisera bort de onödiga servicedelarna. Vi ska inte ha ett dussin fullt av allting i skåpen, det tar bara plats. Utan om man kan använda ett och samma föremål till fler olika saker och på fler olika sätt, så har man alltså mycket lättare. Man spar disk. Man spar plats på bordet när man dukar och så vidare. Därför tillkom den här Terma. Jag tycker den har samfärd som radhusbiff, det vill säga blodpudding. Men Stig Lindberg kallar den för dödskalle blodröd. Och det var en viss finess i det, men jag tänker att man kunde alltså skära till sin blodpudding och steka upp det i den här. Kan du tala lite högre? Jag ska göra. Tanken var i alla fall att man skulle då gå stek direkt i den här pannan och använda som serveringskärl. Så nytt material. Det här blev en framgång, verkligen. Det här pressen var överfylld av
beundran och det var väldigt lyckat det här tekniska på Gustavsberg. Och porslinsfabriker sneglar ju på varann. Arabia spionerade på vad man gjorde här och gjorde liknande saker där. Rörstrand likadant och så här håller det på. Goda saker smittar. Det är bra. Här har ni ytterligare några delar och direkt in i ugnen och direkt ut på bordet. Fantastiskt bra. Vi tänker på det här längre. Men då var det ganska nytt. Terma, flammeldfast, Sweden, Gustavsberg, ankarmärket. Den här då? Är det någon produkt som är överexponerad, som har kändisstatus, så är det väl den här. Spisa rib. Tanken var att den här Terma skulle kombineras just med spisa rib. Därför hör de ihop i färg. Man ska alltså duka upp bordet med den här servisen och sen ska man ha de här serveringskärlen och tillagningskärlen intill. Det var, Stig Lindberg hade redan tidigt kom på ett annat mönster från tidigare som heter piqué. Och man kan se att det finns lite samstämmighet med de här mönstren. Men då hade också Karin Björkqvist, som var en av de här profilerna vid Gustavsberg, hade också då fått uppdraget av Stig Lindberg att rita ett mönster. Och hon menar alltså att det är hon som egentligen är ursprunget till det här mönstret då på spisa rib. Stig Lindberg hävdade tvärtom att det var han hade kommit på det hemma. Han hade skissat hemma med just det här mönstret. Och så här var det med Stig Lindberg. Vi kan inte veta exakt vad som är sant. Det en man kan veta är att Stig Lindberg snodde som en korp. Eller vi ska uttrycka oss annorlunda. Han inspirerades av sina fantastiska kollegor. Och tog lite här, tog lite där och gjorde något eget av det i sitt namn. Och det är klart att det här irriterar ju ibland. Han blev faktiskt till och med osams med Karin Björkqvist. Hon ville inte vara i hans närhet faktiskt. Medan då andra formgivare, som till exempel Margareta Hennix, gick väldigt bra ihop med Stig Lindberg. För att han hade varit hennes lärare på Konstfack och hon var en väldigt duktig tecknare. Och det var ju också han. Så henne lyfte han till skyarna. Medan han då kunde stå på andra under matten med bara en kommentar. Så att han var nog inte så lätt egentligen att ha som chef alltid. Utan många var det nog som tyckte att det var lite tråkigt. Det var faktiskt så att folk gömde sina skisser. Låst in dem, tog hem dem, gömde dem. Och ändå så lyckades han ibland då få reda på det och gjorde det på sitt sätt. Det var också en sida av han. Men visst är den grafiskt läcker, svart och brun. En kanna. Och på något vis är det också så här att ergonomi börjar också bli intressant. Man börjar experimentera med hur verkligen det, om en kanna är bra och hellur eller inte. Och det här är ju funkisens efterföljd. Att man är mån om att på 50-talet att det verkligen ska vara praktisk funkis. Man har kvar idealen, men man, plötsligt så gör man det vardagsnära och praktiskt istället för teoretiskt. Så man testar olika pipar och hänklar och sånt där och höjden och så. Ni ser att, och ändå få till en estetisk balans. Så den är ju väldigt läcker tycker jag. Och den här då, enkelt mönster, väldigt populärt. Här är Gustavsbergs reklamaffisch för Domino. Det står Domino Gustavsberg, Stig Lindberg. Och så har ni då en rad produkter som bygger på det här svartvita. Ett exempel till, vasar, askfat. Askkoppen är ju väldigt viktig i den här tiden. Folk röker ju inne fortfarande, folk röker i bilen. Att ha en cigarett, det har ni sett på bilderna redan. Stig Lindberg själv rökte. Det var också en del av någon sorts identitet. Mm. Ja, vad har det här med Stig Lindberg att göra? Ja, jag tycker det alltså. Vad hämtar han sin inspiration ifrån? Och hans föremål, keramiska föremål, ja, jag tror att han sneglar på catwalken.
Han tyckte om vackra kvinnor. Han tittade naturligtvis på modet i 50-talet. Se nu på kjolarna, mönstren. Harlekinrutigt, randigt, prickigt. Randigt, prickigt, blommigt. Det här var några exempel. Ni har säkert upplevt det själva, några utav er inne. Vad blir det då? Är inte det nästan som kjolar, va? Och midjar. Men också det enfärgade gör succé. 50-talet och pastellen. Citrongult är en favoritfärg hos Stig Lindberg. Och han skapar 1955 Colorado, som är ju den här. Då är han också så fiffig att han gör modellen. Han har gjort ungefär 40 modeller till serviser. Men ungefär 155 servismönster som man återanvänder i vissa modeller och gör olika mönster på dem. Så ungefär 155 kaffekoppsmönster har han gjort alltså. De här var så fiffiga att det är en tekanne, en kaffekanne, man kan stapla dem på varann. Men det är väl det här ni har vänt på. Mm. Röd aster längst ner till vänster. Prunus, 1962 till 1974 är den producerad på modellen LI. Alla modeller har ju en beteckning. De första modellerna som Stig Lindberg gjorde, de hette A och sen B. Men sen så L för Lindberg. LI, LA, LB, LI, ja, LL och så vidare. Så kan man då känna igen själv modellerna. Den här är gjord på LI, lite koniska koppen. Den kommer igen i massor av mönster. Den här Prunus har jag själv växt upp med som liten, så den har alldeles särskild plats i mitt hjärta. De här kanske har det i era hjärtan. Adam till vänster och Eva till höger. Eva är väldigt svår att få tag på, så dyker ni på den gamla då, för de har ju nyproducerats. Dyker ni på dem så norp den. Och hur ser man om den är ny eller gammal? Ja, kling lite på den. För det här benporslinet, det låter alldeles fantastiskt och är så vitt och fint. Och vänder ni på koppen så kan man också se att det är en äldre Gustavsberg-stämpel. Förmodligen inte VDN-märkt. Så vad ni gör, släng inte in dem i diskmaskinen. Sånt här handdiskar man. Det är så trevligt man har haft ett kalas eller så. Så står man och tänker efteråt, åh vad de var trevliga de här. Så handdiskar man det här porslinet. Benporslin, det blev en stor grej på 1850-talet i porslinsfabriken i Gustavsberg. Då beställde nämligen dåvarande kungen en hel servis i benporslin. Sen dess har det varit ett signum. Och det är ju egentligen då bränd benaske som man blandar in i den här porslinsleran. Och då blir den alltså så här vit och fantastisk, genomskinlig i lystern och så. Så benporslinet är viktigt. Men nu har vi en litet exempel på en sommarutställning vi gjorde på ett bord. Med just ett antal föremål från Lindberg. Och då har ni ju den här. Berså. Den heter ju Bohus Berså. Bohus, det är egentligen den här. Också. Modellen. Men den finns då i blått. Gråblått. Och lite olika servisdelar. Bohus heter den. Och sen har ni då den här. Tallriken som har ett ganska... Den är uppvikt i kanten. Så modellen är lite speciell. Och det här är ju så typiskt Stig Lindberg. Eller hur? Men det är inte alls. För det är inte han som har gjort den. Han gav uppdraget en sommar till Christer Karlmark. Som var assistent åt Lindberg och som jobbade där över en sommar. Och på ett par månader satt han igång då och gör ett bladmönster som Stig Lindberg då gav han uppdraget att göra. Han gav förmodligen också Christer Karlmark några exempel på tidigare blad som Lindberg själv hade gjort. Men det är alltså Christer Karlmark som ritar fram
just det här bladmönstret. Mm. Han är inte så ledsen för det, för att han bryr sig faktiskt inte. Han tyckte att han var assistent, så att det kan gott gå under Stig Lindbergs namn. Och det gjorde också, långt efter Stig Lindberg var död. Det var egentligen först när vi gjorde en utställning i Nationalmuseum, som jag råkade vara pedagogiskt ansvarig för, med Stig Lindberg. Till 90-årsjubileet var det väl, 2006. Ja. Som vi började nysta i den här historien, och det dök fram att det var på det här sättet. Men då var inte sonen alldeles vidare förtjust först kanske att det här kom fram. För det är ju lite känsligt, såklart. Jag har ju med upphovsrättsfrågor att göra, och det på all möjlig sätt. Men nu bejakar han själv den här historien faktiskt också. Och det är också intressant att veta att i en fabrik så är man ju inte ensam. Man är beroende av skickliga medarbetare. Så Christer Karlmark kan ni ju komma ihåg. Ja. Ni ser snyggt, va? Grafiskt. Också att de här nervarna är lite bredare längst in och smalare av utåt. Och en väldigt enkel form. Mm. Till och med har de här varit på pappmuggar. För McDonalds. Ja, det här var en historia som faktiskt kom upp till och med till rättegång. Just med upphovsrättsfrågan. Det här var två tjejer på Beckmans som gjorde sitt examensarbete. Det var ungefär 2005-2006 där någonstans. Och de tog då faktiskt rakt av Stig Lindbergs Adam. Och ni ser att den här har små förbindelser, den här pricken. Och också det här är väldigt, väldigt likt då, Berså. Och så skrev de Berså av Stig Lindberg, Adam av Stig Lindberg. Mm. Och så står det McDonalds logga på de här. Och det här var inget som familjen tyckte om faktiskt. Man menade att Stig Lindberg aldrig skulle ha godkänt att vara på pappmugg på det här sättet för ett sånt företag som spritt så här slit och släng på något sätt. Så man drev det här till rätten och de försvann ur liksom produktionen. Men jag är Hanna Norr på några stycken. Så nu ställer vi ut dem på museet faktiskt. Som en liten berättelse kring hur ett populärt mönster. Alltså allt som är populärt vill vi ju ha, eller hur? Ja. Jag frågar snabbt. De här dekorerna på porslinet, handmålades det eller var det trycktes det? Det var tänkt för handmålet, men det blev ju sån enorma upplagor. Så det här var en alltså ny teknik, som en litografisk teknik, en tryckteknik alltså. Så man beställde schabloner från då England eller Finland. Eller inte schabloner utan själva som klistermärken nästan alltså. Och sen så trycktes det på. Men känslan skulle vara handmålad. Här då. Den dagen McDonalds serverar bra kaffe gör Gustavsberg pappersmuggar. Ja. Och det, jag menar, det är väl också skärmen med det. Det finns också nutida konstnärer och formgivare som också leker med det här. Vi, alltså vår retrokultur, vår nostalgikultur, den tar oss ju på så många vägar på något sätt. Något man tycker om, det är klart man vill omfamna det och kanske förändra det och leka med det. Stig Lindberg var ju lekfull. Så det här är Robertsson, vad heter han nu? Det kommer snart. Robert Jakobsson. Så. Robert Jakobsson som då har gjort vadå Berså? Berså i höstdräkt med lite höstbetonade färger. Det kan man väl få göra. Bryt upp dem till fallande höstlöv sådär. Och här är det inget problem med upphovsrätten. För det här är ju då inte en kopia. Utan det här är en parafras om ni vill. Så hela den här begreppsvärlden kring kopia, original och parafras och replik och allt det här. Det är också intressant. Men det nyproduceras också av den lilla porslinsfabrik som är kvar i Gustavsberg idag. Det är inte den ursprungliga fabriken, men man har en liten produktion av en del av föremålen som har funnits tidigare. Men också nyproducerat utav andra konstnärer. Man samarbetar till exempel med prins Carl Philip. Så en del av de här muggarna är producerade i samband med det. Men också med KF. För KF äger nämligen delvis rättigheterna till de här mönstren.
de måste ge sitt tillstånd till när man vill producera. Så att det här är en djungel. Den har vi inte tid med idag. Man kan ju också helt enkelt krossa sitt porslin och göra smycken av dem. Det här var väldigt inne för en 10-tal år sedan att gå och bära då Stig Lindberg koppar runt halsen eller så. Och än idag så är det formgivare som också använder trasiga. Det är en sorts återvinning. Alltså, det är miljövänligt och bra. Och ett fint sätt att bära om halsen. Vi hade alldeles nyligen ett examensarbete med Konstfack som vi ställde ut i Porslinsmuseet. Och en av konstnärerna förhöll sig just till Stig Lindbergs mönster. Framförallt kanske Prunus och Berchaux. Ni ser här. Här hon kavlade upp leran och tryckte ut de här Berchaux-bladen och lagt dem bredvid. Här har hon gjort tredimensionella plommon som anspelar just på Prunus. Så att det är väl inte klokt vad vi håller på med Lindberg hela tiden. Eller servetter går ju alltid åt. Nu fick vi en fantastisk god kaka, men hade jag haft mer tid så kunde jag ha försökt mig på de här strassburgarna med Lindberg-mönster. Blå husar, alltså under 50-talet så märker ni att Lindbergs mönster är väldigt grafiska, tydliga, prickar, ränder och så vidare. Vem äger rätten till en prick? En prick är väl en prick? Jo, men sätter man en smal förbindelselänk emellan, då har man plötsligt ett mönster med verkshöjd. På 60- och 70-talen så händer det mycket. Då kommer det här lite blommiga tillbaka igen, det som var på 40-talet, men med skarpare färger. Och lite mer flödigt. Den här blå husar är ju en gammal teknik. Flytande blå. Yeah. Nästan varje porslinsfabrik i Europa har någon sorts flytande blå. Det här var Gustavsbergs variant. Och den producerades 1968 till 1973. Turtur. Turturduve. Här då. Tahiti. 1970-tal också. Men sen är det ju lite så här att det här väldigt mönstrade håller väl inte riktigt bra in på slutet av 70-talet och början av 80-talet. Då lugnar det ner sig lite. Vi blir mer intresserade av kanske det enfärgade. Det är då vi får aprikosfärgade väggar och sånt där. Och då skapas Stig Lindberg servisen Birka. Och jämför man då, den produceras 73 till 1995. Så den har varit väldigt populär. Den har jag. Och öronen på kopparna trillar av. Då kan den vara för att den är gjord i Korea. Ja, det vet jag inte. Nej, men det vet jag. Aha. Ska jag säga. Men öronen trillar av. Öronen trillar av. Ja, har man hört. Det är så faktiskt. Att vissa, ibland så lyckas det ju inte. Det produceras för snabbt, det blir en efterfrågan. Man hinner inte med. Det kan också vara rena produktionsfel och man hinner inte testa klart allting. Så det är en sorglig historia. Då kan jag säga att jag vet inte hur det är med just Birka. Men när det gäller Karin Björkqvists modell, BL. Björkqvist, BL. Det var den här som fanns på alla Domus-restaurangerna och på sjukhusen. En enkel kopp med ett rätt brett... enkel, oftast vit eller någon liten ramp på sådär. Det blev så stor efterfrågan på den att Gustavsberg hade inte med. Och vad gjorde man då i smyg? Jo, man lade ut produktionen på Korea. Och det gick ju bra. Det kom i stora lårar, lite hemligt sådär. För det var inget man ville prata om förstås. Och sen då när man packade upp och det skulle säljas och man skulle stapla dem här i varann. För det var det som var finessen, att den skulle vara stapelbar. Då var den ojämn så det höll inte ihop. Det gick inte att stapla. Så det där fick man ju genast slut med. Och det var fler serviser som råkte ut för det här. Men så var det alltså. Och så här har det nog alltid gått till i porslinsfabriker. Att det händer att man lägger ut produktionen någon annanstans. Men det fick man ju slut med och se till att man istället kom igång då. Så det kan också inträffa med Birka faktiskt. Inte för att det alltid är dålig kvalitet utomlands, det är inte så jag menar. Utan det är mer att man kan kontrollera produkten. Ni ser här också, ungs
säkert handmålat stengodsbirka. Design Stig Lindberg, Sweden. Oven, table, dishwasher. För att visa hela den här processen av ett och samma gods. Hålla för allting. Det var det som var grejen. Ugnsfast. In i ugnen, in i mikron. Och likadant här, primula, en annan servis. Och så slängde jag bara in en sån här bild. Vi har inte sett den på länge. Och här också. Allt det här färgglade som är så kännetecknande för Lindberg är ju väldigt viktigt, mönstren och så. Men han har också faktiskt förhållit sig till en äldre tradition. Parian, ett material som efterliknar marmor. Det finaste Carrara-marmorn från Italien. Jätteviktigt. En stor del av Gustavsbergs produktion i, ja, runt sekelskiftet var i parian. Kan du inte tala? Ni minns hunden och pojken. Det var i gips eller på parian. Det vita godset. Och här ser ni två exempel då på Stig Lindbergs parian på 40- och 50-talen framförallt. Och nu en reklamaffisch för produkter då som han har gjort i just parian. Här testar han kammar av olika slag. Det vita porslinet, det är ju något magiskt med själva det vita också. Det är enfärgade. Se så fint den här veckla som den heter. Och pungo. Ni förstår vilken som är vilken, eller hur? Pungo och veckla. Det här var alltså fabrikens reklamaffischer eller reklambilder för de här. Och ibland är det rätt skönt att se just det vita. Eller det grafiskt svarta. Stig Lindberg kunde inte dreja. Han var faktiskt inte, han var liksom inte den där superhantverkaren. Han la ut det på andra väldigt mycket. Stengodset var han väldigt, det här med fajansarna, där var han hemma. Men drejandet, det fixade han inte själv. Utan det fick han använda mästerdrejaren Bernt Friberg för att göra. Och det han ni ser här. Och här är då några objekt som är drejade. Och Friberg var också en sån här person som experimenterade mycket med glasyrer och har blivit väldigt känd för det. Han tog med sig glasyrrecepten ner i graven, höll jag på att säga, men åtminstone in i familjegarderoben, så att de har vi inte tillgång till än så länge. Vi har hört knystes om att vi nog kanske kan få det. Både, vill du säga något? Nej. Reptil. En annan variant. 50-talet. I lite olika färgställningar. Ni ser hur han jobbar med strukturen i själva godset. Och sen en enkel pastellfärg på det. Eller den här. Andiv. Som är så tidig som 40-talet. Ett annat område, som om det inte var nog med keramiken, det är plasten. 1945 startade Gustavsberg plasttillverkning. Och det hade att göra med en massa olika saker. Plasten var ett nytt material, man var intresserad och nyfiken på det. Man hade redan sanitetsfabriken som gick väldigt bra. Miljonprogrammen som skulle komma sen, 1965-75, blev en riktig ekonomisk hit för fabriken. Man producerade så mycket sanitetsporslin för alla förorterna till Stockholm. Men plasten fick också samma betydelse, fast under då lite tidigare. 1945 ungefär. Och Stig Lindberg är nästan först ut. Den här bilden är från utställningen i Porslinsmuseet där vi har lånat in bara röda plastsaker. Det fanns andra färger också. Men det är Janne Landqvists samling. Och han var knuten till sanitetsfabriken och också plasten. Här har vi några utav Stig Lindbergs plastföremål. Han gav sig in i det här med eld och lågor. Han var alltid nyfiken. Det är också i hans CV kan det stå nyfiken. Experimentell. Ja, och så. Den här termosen, termik, den har kanske väldigt många använt på utflykter och så. Där har ni radion förresten, som jag sa.
Den här. Åh, vad jag vill ha den. En citronpress som är som en segelbåt. Där skrovet är där saften rinner ner. Och så pressar man på seglet och så är det hål i durken. Så här ser den ut när man visar den. Ett samarbete med Handelsbanken 1961 har många av oss blivit delaktiga i. Skottehunden, sparbössan. Den gavs bort till bankens kunder och det här är ju en tid. Jag tänker liksom KF, socialdemokratin, svångremmen, ja, spara slösa fanns ju till och med en tidning som gavs ut i skolorna. Här har ni Gunnar Sträng, finansminister Gunnar Sträng. Här står han med Lisa Larssons Sträng figur. Jag tänker det är så fint att ha det här. Men fabrik är beroende av ekonomiska förhållanden, men det är vi ju själva verket som privatpersoner också. Så sparandet ner i, men minns ni hur svårt det var för ner sedlarna i de där? De där gamla femmarna och tiorna som man vek ihop tills man insåg att vänder man på den så är det ju ett hål där. Så man rullar sedeln och bryter in den från det hållet istället. Hur många är det som har bryt upp den här hunden? Nej, ingen. Jag är född på 60-talet så jag är väl en konsumerare då. Du har i alla fall gjort det. Minns du hur svårt det var? Man fick ta en kniv och så bröt man loss det här plåtstycket under. Och de här plastnabbarna som den satt fast i. Hade man gjort det tillräckligt många gånger så blev den där lite vid. Och den gick inte på igen. Det fanns en nyckel men den fanns ju aldrig någonstans. En ikon verkligen. Ja, och lite plastprodukter här. Ornaminet, melaminet. Det här är ju namn på olika plasttyper som man experimenterar med. Och det var inte alltid det lyckades så bra alltså. Karl-Arne Bregers vattenkanna, den sprack mitt i tu för att den var för hård den plasten. Den höll inte ihop liksom till slut. Så att, ja, det var inte alltid lyckat. Här har ni... De här nyproduceras nu. Ballett och... vad heter den? Ballett och någonting. Ja. Nu ska vi se. Hur lång tid har vi på oss? En timme till. En kvart. Den offentliga konsten. Han var ju också en stor del inblandad i den offentliga konsten på 60- och 70-talet. Och det var han inte ensam om, för de flesta konstnärerna anlitades ju då. Det här är inte Stig Lindberg, det är Tyra Lundgren igen. 1944-47 gjorde hon den här reliefen för Frans Schärtoffs gymnasieskola som det heter nu. Det var en flickskola vid den här tiden och hon ville göra förebilder. Kvinnliga förebilder. Och jag tänkte på Märta Mås-Fjetterström. Henne har du här. Hon kom till Gustavsberg 1939 och satte genast igång med de här stora offentliga verken. Ingen där ute hade gjort det tidigare. Och nu snackar vi 5x8 meter. Reliefer som var så här i storlek som man kombinerade ihop då. Hon startade trenden att göra stora keramiska verk för offentlig miljö i Gustavsberg. Stig Lindberg gjorde, här är ett exempel från Hasseludden, som då ingick i KFs koncern på den här tiden. Ni ser längst bort på väggen och hur det speglar sig i vattnet. Här är en skiss till något offentligt verk, jag har inte kunnat räkna ut vilken ännu. För Ekedalsskolan i Gustavsberg så sitter den här i matsalen, den satt i matsalen, den är inte kvar nu. Den heter Mitt i cirkus. 1969. Och det var emalj. Så stengods och emalj var de materialen som lämpade sig för offentlig miljö. Här står han och tillverkar den här sprattergubben ni ser där som vi börjar föredraget med. Och vad var det? Ja, den är nedtagen. Står på någon skrubb, vissa element är borttagna. Och, ni vet, man slarvar ju som ingen bryr sig. Den där gamla fule, den tar för mycket plats. Eller? Tiden har kommit ikapp den. Man är inte intresserad av formspråket längre. Så det är sånt som händer. Inte bara Lindberg utan andra.
Ja, här är några exempel på. Ni ser lekfullheten. Spratter, gubbar är liksom ett tema. Jag bor alldeles bredvid Nacka sjukhus och det här är, har jag glädjen att se varje gång jag måste gå dit. Det här är entrén och ni ser att den ser ju ganska tråkig ut. Skyltar och röd matte och ja, det är mycket information som finns i en korridor så här. Men på den högre delen av väggen där så har ni, nu bläddrar jag snabbt igenom de här. Det här är alltså en lång korridor, det kan nog vara en 20 meter, 25 meter kanske. Och de här sitter nu ungefär i den här ordningen på den här väggen. Nu har glömt vad den heter. Det kommer jag snart på. Men under tiden, sug åt dig själva materialiteten i stengodset och glasyren och färg och form. Tänk vad han måste ha jobb med den här. Och det här är sandgjuten keramik. Sandgjutet stengods. Och här behövde han då hjälp av någon som var bra på gjut i sand. Och det var Anders Bruno Liljefors. Anders B. Liljefors. En av de fria formarna i Gustavsberg. Han hade på liksom en teknik för sandgjutning. Och Stig Lindberg använde han. Så att han har nog haft rent fysiskt händerna med på det här. Ni ser han har använt verktyg. Skiftnyckel eller vad det var. Nej, det där, det heter något annat. Jag vet inte, den här figuren alltså. Visst, jag vet inte, det är bara jag, men visst påminner den lite om Hitler kanske. Eller? Och då kan man ju fundera, vad är det, finns det någon djupare betydelse kring, alltså Stig Lindberg var ingen djuping. Han var en pratkvarn. Men han var inte särskilt intresserad av filosofiska frågor, han var inte liksom... Han var väldigt direkt och utåtagerande och väldigt liksom produktiv. Inte så kanske mycket självreflekterande på det viset. Det hann han inte. Han hade ju folk omkring sig varje dag. Så den där figuren undrar man lite. Men här ser ni hur fantastiskt vacker glasyren är. Lungar. Och det här får ni associera er själva. Liv och död på sjukhus. En klocka, tiden. Skedbladen ser ni där va, till höger. Vanliga skedar som man har gjut i där. Här är ett större parti av samma. Också stiliserade lungor kanske. Och sen skylten. Stig Lindberg, Stig L. Gustavsberg, 1965-66. I en korridor in till så är det ett motsvarande verk av Lisa Larsson. Så även om ni inte är sjuka så ta en sväng förbi Nacka sjukhus. Emaljen, vi ska avsluta nu, nu är ni trötta. Emalj var ett annat område. Vad hade man emaljen till i en porslinsfabrik? Sanitet. Ja, sanitetsfabriken. Man gjorde ju porslinet... Handfat och toaletter i porslin. Men badkaren gjorde man framförallt i emalj. Och här ser ni då själva emaljgjutningen. Man gjuter med stora badkaren, stora plåtar som då formpressas med hjälp av värme och annat. Och då plötsligt så kom man på, han chefen för emaljverkstaden, sanitetsverkstaden. Han sa så här, hör du Stig Limmer, ska du ta och komma in och testa och måla på emalj? På plåt, jag har plåtar här. Men Stig Lindberg nobbade. Han tyckte att det var ungefär som att be han mål på. Alltså han var inte alls intresserad. Han tyckte att det var verkligen dåligt. Det var ungefär som att måla staket. Men sen blev han lite intresserad. För det var ju andra konstnärer som testade det här. Att mål på emalj. Här har ni ett exempel. Bland annat så var det Eje Öberg hette han. Experimenterade med den här tekniken. Bengt Berglund, som fortfarande idag lever och är högst aktiv i föreningen i Gustavsberg. Och en fantastisk berättare. Här har ni en gammal bild och en ny bild av han. Han var också, han har gått på Gustavsbergs verkstadsskola och jobbade alltså i emalj. Så Stig Lindberg blev lite nyfiken på det här och här är då några exempel på Lindbergs emalj.
måleri. Och då, ni såg att man målade upp den här färgen. Så ska det här brännas eller bakas i ugnen egentligen. 7 minuter tar det innan en plåt kommer ut. Och då förändras ju glasyr, det blir som glasyr alltså. På plåt. Och man kanske inte riktigt kan planera effekten så fullt ut. Men då känner man igen Lindbergs formspråk. Ja, några tuppar får ni med er. Den första längst ner till höger, det ska tydligen vara den allra första tuppen man har hittat av Lindberg. I privat ego, jag har inte lyckats luska ut vem som har den, men det ska vara bland de första exemplen på tuppar han gör. Sen återkommer de på många olika sätt. Spelkort för övers har han gjort 1958. Sagobilder, det här är en klassisk saga som uppstod på två ställen samtidigt i världen, fick jag lära mig som etnolog en gång i tiden. Askungen. Och man ser då hur han då lämpligt nog har lagt sig här. Ja, så han då kan testa skon på den smutsiga foten. Schackspel. Det blev aldrig någon produktion på dem, men det finns några stycken prototyper han har gjort. Och de har ju uppenbarligen spelet, så att ett har han ju där. Och att vara kommersiell, man måste vara rationell i en fabrik. Det kostar pengar. Så fort någon sitter en minut kostar det pengar. Så det infördes ju med ett system för, och kontrollsystem för arbetarna i fabriken. Det gällde inte konstnärliga ledarna Lindberg och de här, utan de kom gå och kom dit som de ville. Annars var det klockar. Stämpelklockar. Och naturligtvis var man tvungen hit på produkter som inte var så dyra att framställa. Då blev karneval ett exempel på det. Den gamla fajansen som var handmålad, det fanns fajansmålerskar, nästan bara kvinnor, för de var lite, sades det i alla fall i fabriken, lättare på handen. Det kan vi ju tänka om det stämmer eller inte. Men på 60-70-talet så var man tvungen att få ekonomi, för nu börjar det gå dåligt igen. Så då uppfann man karneval, och ni ser att den är byggd på konturer. Och det svarta konturer på ett blå, ljusblå färget skåns. Det här tyckte inte de målarna var roligt. De ville måla lite flödigt. Det här var för tråkigt. Det var som att måla i en målarbok. Eller hur? Det ser nästan ut så. Jag har nästan lust att göra målarböcker för barn med. Man tar bort färgen så får barnen fylla i egna färger. Så det här blev väldigt populärt bland folket. Köptes jättemycket, producerades otroliga mängder. Man kan hitta dem på loppisar faktiskt, ännu på en spottstyver ibland. Men det var inte roligt för dem som var ingen arbetsglädje. Lekfullhet, sa du. Lekfull. Ja, samarbetet med nu bortgångne Lennart Helsing var ju lyckat med spektakel. Och här får ni bara en sån här aha-upplevelse som jag antar att ni känner igen. Och nu har vi bara 10 små bilder kvar. Tack, jag är ledsen att jag drar på över. Jag förstår det. Vad roligt. Tack. Ja, och också barnserviser producerade ju Stig Lindberg. Med olika mönster. Men ni kan också tro, han har gjort till och med något så absurt som grillar har han alltså försökt. Och då har han ju tittat naturligtvis på medelhavskulturens grillar och på kanske sydamerikanska grillar. Men gjort dem i emalj. Det fanns ju nära till hands i fabriken. Tekniken fanns där, materialet fanns där. Det var bara för han att liksom hit på formen. Jag tycker de ser ut som gräshoppare. En sån har vi fått tag i Finland. Så den ska vi ställa ut på utställningen i maj och framåt. 1959 åker han till Japan. I Japan är han väldigt stor än idag. Han får uppdraget där, han är där ett par någon månad. Han får uppdraget för ett japanskt varuhus som heter Seibu. Och då gör han omslagspapper på dem. Så det här är en skissvariant på det då. Och här, det är 1959.
Han har då hinn med också här att vara professor på Konstfack, trots att han aldrig tog studenten eller utbildade sig och gick på aftonskolan, så blev han själv professor på Konstfack. Och det höll han ganska högt. Så att alla som arbetar med han ute i fabriken var tvungna faktiskt att kalla han för professor Lindberg. Och här har ni professor Lindberg. Och keramiska reliefer i olika varianter, bara för att visa materialrikedomen. Susanna i badet. Vi ser gubbarna som kikar fram bakom trädet där. Det var så länge sedan den var parfym. Nähä, just det. Men jag vet inte om den var helhet på bådet. Vet du hur ofta snack var? Ja. De är ju tillverkade i chamottlere. Det här är 40-talsprodukter i en chamottlere. Det betyder alltså att man bränner lera som man krossar till ett fint pulver eller kornigt pulver och blandar i den blöta leran och får då en struktur i leran. Lite strevkornig struktur. Och det gör man dels för att det är ett estetiskt uttryck. Det här har Tyra Lundgren på mig på Sävö. Och hon tog det med sig till Gustavsberg och plötsligt började Stig Lindberg och KG allihop. De bara fortsatte med det där. Men det betyder också att man förändrar torkegenskaperna i leran. Och gör den mer hållbar. Det blir som en sorts armering kan man säga. Därför lämpar den sig väldigt bra för reliefer och skulptur. Jaha. Nu är vi snart framme. Och då kan jag bara säga att han har också faktiskt provat att arbeta i glas. Men då har han ju inte blåst det själv. Utan han har gjort själva formen. Den här heter Tim. Som är timglas. Och är gjort för Målerås glasbruk. Och här har ni några väldigt dåliga bilder. De här glasen är svåra att få tag i, så memorera dem nu och hittar ni dem så norp dem. Där. Ja, så här var det. Stig Lindberg var ganska sjuk de sista 10 åren av sitt liv. I Gustavsberg pratar man än idag, Gustavsberg pratar om silikosen. Det var ju mycket kemiska föroreningar i en fabrik. Att få det här pulvret, alltså dammet, lerdammet i sig, var ju inte bra. Så man fick silikoslunga. Ibland fanns det asbest i fabriken. Speciellt när man tog ut och in ur ugnarna och höll på att polera på grejer och så. Det gjorde inte Stig Lindberg själv så ofta, men han drabbades trots allt av lungcancer. Men också hjärtinfarkt. Så att han var ganska tidvis dålig. Hans fru, sa jag i början, hade polio. Och var då stod buren länge, länge. Men hon gick bort 1900, jag glömt precis vilket år det var. Men någon gång på 70-talet där. Vilket gjorde att Stig Lindberg blev ensam. Och han var nog en ganska ensam person. Trots det här sociala förmågan han hade. Han hade rest i Italien rätt mycket tidigare om åren och nu när han då hade slut i porslinsfabriken 78 ungefär. Han slutade aldrig förresten, han bara gick ut och liksom, han gick ut och in. Men han slutade som konstnärlig ledare på 70-talet. Då åkte han till Italien och då hade han upptäckt en ny kärlek i Ingrid Thulin, skådespelerskan. Så att han hyr hennes hus i Italien. Och hon är ju redan gift med Harry Schein. Men de verkar ha haft någon överenskommelse i sin relation. Eller också har de inte haft det, men tyst överenskommelse om att få ha affärer vid sidan av. Så att Stig Lindberg, han lever där med henne. Och plötsligt blommar han upp som den värsta 40-talsfajans. Och lyckas troligtvis ändå få något lyckligt år på slutet. Och jag tycker den här bilden är så fantastiskt. Det är ett av hans sista verk, 1980. Och ni ser hon här leka lite med Picasso, som också var keramiker. Här är han själv och här är Ingrid. Och hur han vänder sig mot henne och söker liksom sin närhet och ömhet i henne. Äppelbiten hon har i halsen, ja, vem vet vad det står för. Det tycks som att han var lycklig och på något vis känns det ju bra för att han verkar också ha varit svårt tyngd av allt arbete han hade. Så någonstans är det väl där vi kommer att sluta. Och jag tänkte att ett av hans valspråk var
varför inte tvärtom? Mm. Mm. Och det tycker jag är så bra. För vi gör så mycket av vana. Mm. Och vi glömmer liksom bort att tänka nytt ibland. Och det var han alldeles strålande på. Han tänkte nytt hela tiden. Det var som att han hade ett särskilt glasögon för att, jaha, men varför inte tvärtom? Varför gör vi inte så istället? Så det vill jag skicka med er. Ta till er det. Varför inte tvärtom? Så kanske det händer någonting nytt. Om ni vill. Och jag är jätteglad att ni orkade lyssna så länge. Jag vet att det drog över tiden. Men det är som med Lindberg. Så tusen tack.